Är Sverige tråkigt? Är Sverige tråkigt? Det är alltså vår telefonfråga ikväll. Så kom den nya tiden. Mörk och skrämmande. Man har talat om hur en 150-årig epok av framtidstro nu har gått i graven. Man har beskrivit 80-talet som slutet, decenniet då all jävelskap ska hända. Vaksamhet! Ja, punkrocken lär ju vara på utgående nu. Och det kan ju te sig lite tragiskt för de ungdomar som har gjort hål i kinden och satt in säkerhetsnålar och så vidare. Det kalla kriget har aldrig varit kallare. Och larmen kommer om att den nya tekniken kan ta sig in i våra hjärnor. Om det nu händer plötsligt ett mycket stort missöde på ett kärnkraftverk, då har vi tänkt oss ha jodtabletterna utdelade så att de finns i varje hem helt enkelt. Det är mycket farligare att cykla. En meteor kan falla ner i huvudet på oss. Vi vet att vi måste leva. Vi måste äta. Vi kan få en synål i oss som kan ligga i en morot. Sånt kan man aldrig bedöma och gardera sig för. Moderatledaren Gösta Bohman om riskerna med att satsa på kärnkraften. Talet skulle just börja. Du är så dum! Så dum! Så dum! Du var bara en så dum! Så dum! Så dum! Du läser inte att jag är så dum! Du är så dum! Ja, jag är så dum! Så dum! Så dum! Hur mår ni i Strindbergslandet? Har ni semester kanske? Är det skönt? Eller går ni kvar i stan och knegar? Vill ni följa med oss en stund till den kalfratrade stadsdelen Haga? Innan den också är borta. Efter alla debatter om hur det ska vara smygriver de husen. Det är så här liksom, varje förälder liksom så här, när de skaffar barn liksom så här, varje människa som skaffar barn sätter en dödsdom på sina barn liksom. I och med att de föds så kommer de också dö liksom. Det är ju så. Alla måste ju dö någon gång. Jag var nog ett barn som tänkte väldigt mycket på döden. Eller snarare livets mening kanske. Jag var väldigt upptagen av livets mening. Det var ett svart hål på något sätt. Som inte gick att förstå. Att inte riktigt fatta vad jag gör här. Helt enkelt. Vid den här tiden kom den stora varvskrisen till Sverige. Tiotusentals jobb försvann över hela landet. Hamnstaden Göteborg var hårt drabbad. Revolutionärernas och proggens fäste. Sverige och Göteborg var som DDR. Överhuvudtaget var 70-talet en period som egentligen är svartvit. När punken kom så blev ju det, då blev allting i färg. Det var ju som att resa till ett främmande land och bara känna sig hemma med en gång. Sprängkullen var början på Haga kan man säga, och hela Haga är ju bara rivningskåkar, bara hippisar och punkare och uteliggare typ. Och fem trappor upp ligger Sprängkullen då. Alltså den lyckokänslan när jag gick upp för trapporna, den
lyckan var, alltså den är oöverträffad. Du vet, det var så spännande och lite läskigt. Därför att är jag tillräckligt punkig nu eller liksom får jag vara med, du vet? Och sen får man vara med. Jag jobbar på ett tryckeri och den chefen var snäll mot mig, tycker jag. Och så säger jag, nej men fan, alltså nu är det dags, nu gör vi så här. Nu måste vi skriva en låt om alla jävla idioter. Och det, liksom, egentligen är ju alla är ju dumma över nästan. Alltså man blir ju hetsar upp varandra och så sitter vi och skriver lister då på folk som är dumma. Och det är ju allt, alla vakter och det är den och den och den och den och den och sen så. Ja, ge fan i oss ska låten heta. Och så börjar vi då. Och så får vi, riffet kom på 10 minuter. Ge fan i mig. Den första kontakten med punken var väl kanske Dolores skiva för. Det var den mest rörigaste butik jag någonsin varit in i. Det var total kaos alltså för allting. Lasse Dolores, han tog ju in allt i princip från England som hade med punk att göra. Och det var den enda affären där man kunde hitta skivorna i Göteborg första åren. Han var också med, spelade sen med i Perverts. Spela på en sträng i början. Ett av de bättre banden under en tid. Vi hade en hit med en låt som heter Ronka. Jag ska inte sjunga den, nej. Freddy var en stor inspiratör på det sättet att han var väldigt prestigelös och han var väldigt välkomnande. Man såg upp till honom, han hade ju spelat länge, så han var jätteviktig, var han. Han var med i alla band, utom Attentat då. Jag minns mycket väl när jag drabbades av Freddy. Det var på den här rockklubben Rocker som låg i Gårda. Jag fick syn på honom bara. Alltså han har en enorm utstrålning, en enorm karisma. Och jag kände att jag sögs bara in i hans ögon. Liksom. Och sen... Via Lars Sundestrand så var jag hemma hos honom några gånger och när Lars fotade Freddy. Vi gjorde liksom mängder med bilder som aldrig var tänkta för en publicering, men som utgick ifrån en låtrad eller en låttitel. Jag var någon slags assistent där till Lars och hällde chokladsås över Freddy så att det skulle se ut som blod liksom. Och det var ju så vi lärde känna varandra. Men det gick några år sen, en dag ringde jag upp Freddy. Bara, det var länge sedan vi sågs, liksom. Ska vi fika? Och nästa dag så flyttade jag hem till honom.
Jag var fruktansvärt förälskad och kär i Freddy. Det var liksom omöjligt att inte bli berörd av honom. Nej, men han var ju en central gestalt. Han var ju en central gestalt för hela musik-Göteborg. Alltså allt han gjorde var ju väldigt speciellt, väldigt extremt. Han var också en sån här konstnärlig typ som kunde måla, teckna. Han hade ritat någon affisch då. Och då så var det någon slags Kristusfigur med sprutor in i armarna. Och då reagerade, det var enda gången min mamma reagerade, att den där får du inte ha på väggen här hemma. Jag tror alla blev väldigt överraskade, för Freddy bad mig följa med en dag till replokalen. Och så satte han upp en extra mick och liksom, när bandet började repa så bara, ja men du kan sjunga i den micken. Ja, okej, då gör jag det. Och så gjorde jag det. Här var ju en lägenhet som Freddy hade i Haga i Göteborg. Det enda fönstret var ju detta lilla hål, och där hängde en svart gardin på insidan. Det var Freddy som var heminredaren, kan man säga. Han skapade liksom den här miljön. Och det har mig veteligen han alltid gjort, vart han än har bosatt sig, så att säga. Så snabbt så byggs det upp liksom en miljö kring honom av liksom ting och bilder. Och hemma hos oss så fanns det ju liksom olika altare på olika ställen med liksom dödskallar och olika artefakter. Och han var sån. Jag ser inte det svarta som någonting direkt svart. Jag menar liksom allting har ju en gräns naturligtvis. Men jag tycker att man ska kunna ha humor i det svarta. Och ja, du vet, det är också allting platsar på något sätt. Det var efter att jag hade träffat Freddy som jag såg de flesta skräckfilmerna, såklart. Han hade en enorm samling. Och det var tydligen en grej han gjorde med folk. Bjöd hem dem för att kolla hur man reagerade när man såg Motorsågsmassaken första gången. Det var en liten hobby han hade. Voices in a dark room. There is no one here but me. Oh, my heart is getting faster. Against my curiosity. Against my curiosity. Well, I can feel time and stop. Alla var ju engagerade i någonting på något sätt. Liksom. Antingen spelade man musik eller skrev poesi eller fotade. De flesta spelade ju i band. Jag gav ut tidningen. Så att jag blev ju väldigt fort känd för Funtime. Funtime.
Efter ett år hade jag en upplaga på 1500. De flesta sålde jag för hand på konserter. Men 1500 var då en väldigt stor volym för en liten kulturtidskrift som gjordes hemma i köket. Vet ni vad ett fanzine är för något? Ett fanzine? Jo, det är en helt ny typ av tidning. Jo, det står faktiskt Görvers gosskör. Den heter så, Jannes och Svens fanzine. Överhuvudtaget så väldigt subbigt är journalistik vi kör med. Det är ju verkligen, men jämfört med dagstidningar ska det vara lite allmänt, lite gulligt, lite lagom så här. Men vi skriver vad vi tycker liksom. Jag begriper fortfarande inte idag hur jag fick kontakt med alla. Men jag blev ju någonstans en sån här sambandscentral. Folk ringde från hela landet hem till mig och berättade om nya band som de tyckte var viktiga. Jag fick mängder med brev. Det var ju ingen annan som bestämde vad man skulle göra, så kunde man ju göra vad som helst. Och de jag tyckte om de ville göra någonting så fick de ju fria händer. Så att här var ju Marek Andre som kom med några teckningar som jag publicerade så här, och det var ju innan hon var med och bildade bandet Kramp och innan hon, långt innan hon blev känd som författare. Om någon jävel vågar öppna sin käll, då protesterar vår reklam och käll. Istället för att vara såhär dövar med blöja och stå och undra om det kommer någon snäll. Den lilla märka inte har du någon märk. Jag bodde i en förort eller en villastad utanför Göteborg som hette Toltorpsdalen. Det var ganska vidrigt där. Det var såna där medelklassungar som man fick inte lov att vara annorlunda. Man skulle ha precis samma slags kläder och samma slags frisyrer. Annars blev man kallad för kommunistjävel och sådana saker. Jag spådde så att jag skulle bli socialfall när jag gick ut nian, men det blev jag ju inte. I nian gick vi på vår första punkspelning och då bestämde Mari, nu startar vi ett punkband, det, vi kan också. Och så gjorde vi det tillsammans med hennes lillebror. Så då satte vi igång och spelade jättemycket, vi gjorde en låt i veckan. Mari bara, det bara forsade texter ur henne. Texterna i Kranten ansågs ju ganska pretentiösa. För att det var lite svåra ord liksom. Men det krävdes ju inte mycket för att bli kallad pretentiös i punksvängen i Göteborg. Det ska ju sägas. Det var omröstningar om allt. I början var det till och med så här, får man lov att göra en affisch eller en skiva eller är det för kommersiellt liksom. Fick man spela på det stället eller fick man spela där? Får man ha två gitarrister? Får man ha ett omslag i färg eller är det för kommersiellt? Vi hade råkat plocka med en synt och grabbarna i attentat var där och började skälla på oss för att vi hade en synt med ett punkband. Det fick man inte ha nämligen, det skulle vara stränga. Men jag gillar inte sådana regler, vet du. Allt ska vara fritt liksom. Om du lämnar ett fängelse för att gå in i ett annat, det är meningslöst. Jag menar, det, naturligtvis var det svinbra det de gjorde. Men Freddy var så ledsen så han grät och det fattar inte jag. Jag måste erkänna att jag supportade den att sjunga på svenska. För att vill du inte sjunga på svenska så, ja men vad fan, var med, gå någon annanstans och spela eller bilda något annat då där ni sjunger på engelska. Punks unite, fight for the right. Jag sjunger på engelska. Då sitter Ebba Grön på rad längst bak i den här salen. Så, med armarna kors. Som en liten stalinistisk liksom trio. Så. Let's make a remix of it all. Bara satt där och hatade. Jag hade inte alls någon lust att bli tillsagd. Och det var ju liksom därför jag var pugg. Jag hade inte alls någon lust att bli tillsagd av tre skitungar att jag inte fick sjunga på engelska.
om jag nu ville det. Funkar? Jag vet faktiskt inte vad de står för i åsikter, det kan jag inte svara på. Hon har jag också. Det är förstås konstiga människor. Asfalttelegrafen. Radioelektronerna fortsätter att brusa runt i det svenska samhällets rörposter. Det är post till dig nu. En duns i röret. En gniststöt någonstans. Lätt som ett sommarminne i vattenhöjd och solens guld flyter rakt utåt mot havsranden. Ja, men klippan är liksom... Det är en håla liksom. Alltså, jag antar att jag var lite modigare då i alla fall. Jag hade kanske inte så mycket att förlora heller på något sätt. Jag var ganska ensam på något sätt. Så då går man ju omkring i... Ja, bara dagdrömmar liksom. Då upptäckte jag musik istället så att jag hade något att göra. Jag brukar säga att music is my only friend until the end. Men, det är ju ett citat ifrån en Doors-låt. Vi hade någonting som vi kallade för öppen repning. Och liksom vår replokal fylldes med folk som bara, och bara vi hade skitkul. Okej, jag är inte jättebra musiker och sånt, va? Men det gör ingenting. Vi kan ingenting och du kan inte spela och jag kan inte sjunga. Liksom. Men nu har jag gjort den här låten i alla fall. Och då kan vi spela in den, va? Eller hur? Nej, men Klippans första punk är absolut alltså. Lundapunken skiljer sig från Stockholms- och Göteborgspunken. Göteborgspunken, om man generaliserar lite, så är det ju arbetarpunken. Lite tuffare, hårdare. Och sen i Stockholm finns det dels posörpunken och sen så finns det då... De andra är Ebba Grön och KCMB som står för ett mer proggigare punk egentligen. Medan vi i Lund Malmö var mer konstnärligt punk. Vi hade vår egen form av punk, psykedelisk punk, psynk som det heter. Man blev så förbaskat illa behandlad hela tiden av äldre musiker. Fåniga band från Lund som tyckte att de var jätteduktiga. Som aldrig blev någonting som ingen någonsin hörde talas om sen. Då tänkte jag, nej, vi vill inte ha med dem att göra. Vi vill inte ha med dem som var i 30-årsåldern. Gamlingar teatrar, vi vill inte ha med att göra. Liksom. Vi hade mer poesi i våra texter. Nej. Jag läste poesi då på den tiden och var intresserad av språk. Punken gjorde det möjligt att dela denna hormonella rubbning som man genomlevde på den tiden med andra som befann sig i ungefär samma tillstånd av ganska oartikulerad ilska, glädje, frenesi. Och den innehöll ju ett budskap och det var så att säga uttextat överallt. Att man kan göra det någonting själv. Det går att bejaka allt detta skeva och konstiga. Mm.
Malmö-Lund, det var intellektuellt i den mån man kan tala om intellektualitet i den åldern. Det var, man hade vissa anspråk ändå som jag inte riktigt känner igen i andra delar av Sverige. Och med den där intellektualiteten kom också en ganska depressiv kultur. Självmordet var inte helt okänt i de där kretsarna. Alla i den här vågen, den tidiga punkvågen, hade kontakt med varandra mer eller mindre. Vi lärde känna folk ifrån Stockholm. Alltså, någon snackade om Lars Sundestam. Vi känner en snubbe uppe i Göteborg som heter Lars Sundestam. Jaha, trevligt. Och sen åkte vi upp dit och då var Ebba Grön där och spelade och de bodde hemma hos Sundestrand. Och... När Ebba Grön var där första gången så var vi ju 11 stycken i min lilla lägenhet som hade full fest till liksom morgonen. Den samhörigheten utvidgades sen till hela Sverige. Alltså vi blev liksom som en liten sekt. Om jag kom upp till Norrköping och sånt, och då kunde man få bo hemma hos den personen trots att jag aldrig hade träffat honom. När Gavofolk spelade i Stockholm så bodde vi hemma hos Tåström, sov över i hans föräldrars vardagsrum, minns jag det. Väldigt fint och många fina glasprylar. Vi tar upp några liftar om vi hittar den. Hitta några. Ja. Finns inga liftar på svenska. Det var helt otroligt. Vi hade så jävla kul och det var som kick. Alltså bara stå och lira. Alltså det var som att gå liksom 2 decimeter ovanför markytan på något sätt hela tiden. Ingen är högre för mer än den andra, utan det är en sorts jämlikhetstanke inom den tidiga punken också. Jag blev på något sätt med i Grisen skriker, fast jag inte spelade i bandet. Jag skrev ut deras texter och illustrerade deras texter och delade ut på spelningen. Jag var med och bar grejer, jag satt med i replokalen och jag var liksom... Jag stod också på scenen, vet jag, och kollade så att Matt Trummer inte ramlade. Och gjorde de det så sprang jag in och hjälpte honom att ställa upp. Så, här. Så att det var också lite roligt och lite grann av tidens andra. Att skillnaden mellan publik och scen inte alltid var så tydlig. Jag kunde liksom självklart stå med där på scenen fast jag inte spelade. Jag var liksom med på något sätt. Så där. Ni kan inte stå i trumsetet och ni hajar. Irre och jag var och såg en av Ebbas tidiga konserter på... Höga Lids fritidsgård vid Hornstull. Och så konstaterade vi också, men fan, det är bara killar som spelar. Och vi kände inte alls dem då. Vi såg konserten och sen så, men som vi var då, som jag sa, så här, sorglösa och bara liksom ägde världen. Så gick vi in i logen efteråt och bara, hej, vi har precis startat ett band som heter Usch. Och vi tänkte höra om, kan inte vi få vara förband till er? Så här. Och de var bara så här, ja för fan, liksom, det är lugnt, tänk på bara. Vi har en liten förårsturné nu, sen ska vi åka till Uppsala liksom. Så vi fick hänga med där på... 5-6 spelningar, våra första spelningar, och vi hade ju bara spelat några månader liksom. Det var verkligen så här, hej kom och hjälp med vissa saker, men vi, det var den där, men det var den där andan liksom. Det var liksom att man, det var på något sätt tabu att göra bara spelningar för att få göra spelningar. Utan allting skulle vara stödspelningar för olika saker. Mm. Allting var olika
Vår första spelning var en stödspelning för Nike spelade med Urs. Hon hade tappat sina, hennes trummor blivit snodda. Så det var en stödspelning för att hon skulle få nya trummor. Jag vill göra lumpen, bli en militär. Jag vill bli en stridspitt och ladda mitt gevär. Varje år är det 700-800 svenskar som totalvägrar. De har fängelsestraff att vänta. Det var ganska många av oss i vårt gäng som totalvägrade. Bland annat Fjordo då förstås. Så han fick ju fängelse. Tidens ord är fortfarande nej. Nej till militärtjänst. Nej till atomkraft. Nej till behandlingen av fångar i svenska fängelser. Ledaren för den stora fångstrejken tar kontakt med Oasen och Ebba Grön för ett samarbete. Ja, vi träffades regelbundet under en lång period en gång i veckan. Det blev teatergrupp. Teatergrupp. Ja. Det blev fotbollsturneringar. Ja. De firade ju jul där till exempel. Vi spelade där med Ebba Grön flera gånger. Man kanske tillbringade midsommarafton och sånt där med fångarna. Att vi gav, Oasen gav dem kraft. Det stod ett av de här breven, ni på Oasen, ni ger oss sån kraft. Jag tyckte det var ganska jobbigt egentligen att åka ut på en kåk. Så här. Alltså, vi fick ju massa vänner där ute. Och det var ju jävligt tungt kriminella människor. Så här. Och Tamar då, som satt inne där för heroin. Han blev ju sen, följde han ju med Ebba liksom på turnéer och var någon slags, ja vad han nu hade för funktion, jag vet inte. Han var till och med och spelade ett tag. Alltså, fick liksom skriva på någon sån här stråkmaskin, fick jag skriva olika siffror och tecken som man skulle stå och trycka på refrängen på 800 grader. Så jag tror han lyckades med nästan allt, att göra allting i bandet. Vi spelar rätt ofta på såna här grejer som folk anordnar själva så här runt om i landet liksom. Och det är väl för våra musik, antar jag, för att de gillar oss. Sen så får vi säkert många spelningar för att vi är kända, liksom, folk har hört vårt namn och sådär. Det som var ju att man stod med ett ben i någonting kommersiellt sörja liksom, och sen var också ideell någonstans. För det fanns ju folk som medan vi åkte runt tyckte liksom att ni tar betalt också för att spela. Ja. Och samtidigt så tyckte vi att det inte var något roligt att sova på golvet hemma hos folk längre. När vi kom till städer började vi med att åka runt och fixa hotellrum. Det var ju ingen som hade fixat. Och vi hade inte fixat det och ingen annan heller. Så att det blev mycket SO motorhotell genom åren. För oss var det ju bara, så cool att bo på hotell för oss. Alltså när vi var 20, det var ju bara wow. Det var underbart. Vi hade ju varit på våra interrailresor så där, men annars så kom man inte så långt. För det fanns ju alla pengar. Så att bara kunna åka till Borås och bo på SM Motorhotell var ju hur jävla kul som helst. Vi tjänade ju pengar, för det hade vi aldrig gjort förut. Och det var ju också upplyftande. Jag menar, jag kommer ihåg den första STIM-NCB-checken trädde ner i brevlådan. Vi visste inte ens om att det fanns någonting som... Och vi fick så här, jag kommer inte ihåg, men för oss var det hur mycket pengar som helst. Vi stod ju bara, Fjord och jag tror vi bodde ihop då. Och liksom bara stod, vad fan är det här liksom? Till oss har vi fått de här pengarna. Det var så jävla roligt.
Punken har nu spridit sig över hela Sverige och blivit något av en massrörelse. Lilla Karlshamn med 16 000 invånare har 32 rockband. Sundsvall och Linköping var deras 60-talet band. Stockholm har kanske ett tusental. Gävle, Jönköping och Lilla Klippan i Skåne, det andra framträdande ortnamn i rörelsen. De gör ingenting för ungdomar, det finns inget ställe där man kan vara. Ja, allting är för pensionärerna, de har massor av grejer. Hej, nu är det dags för veckans ny våg. En hel halvtimme fräsch musik spelad av unga begåvade svenskar. Vi har fått många brev av folk som vill höra Ebba Grön med Totalvägra. Varsågoda. Ny våg sändes 3 dagar i veckan på P3. Där spelades singlar och kassetter, sånt som folk skickade in. Det var ganska bra möjligheter att få spela precis vad man ville. Det var ju fritt. Tack för alla fina brev. Det är verkligen kul att så många tycker om de här programmen. Vi ska höra ett spår som heter Hjärndöd. En kassett har jag fått från ett band i Linköping som kallar sig för Grabbarna X. Vi tar och beger oss upp till Hudiksvall till min lilla favoritgrupp Missbrukarna. Så tänker jag spela en låt med Snutslakt. Alla ni som har skrivit och vill höra Knugens kuk får tyvärr vänta ett tag. Eftersom vi spelade den suveräna låten i programmet för 2 veckor sedan. Vi fick jättefria tyglar och det där programmet blev väldigt uppmärksammat. För att det var en kvart innan Dagens Eko, det var folk av misstag som råkade knäppa på radion då. Då ska det bli en ny våg här i program 3. Och efter en ny våg ska klockan vara 16.45, då kommer Dagens Eko. Så de blev jättearga av de här låtarna. Knugens kuk och Guds barn är ena jävla barn och allt vad alla låtar hette. Det kommer en del brev hit till Ny Våg och det är ju trevligt. Men en del av breven är klagobrev från upprörda människor som tycker att programmet ska stoppas. Det som väcker dessa starka negativa reaktioner är tydligen i första hand förekommandet av könsord i låtarna som vi spelar. Jag vet inte vad det beror på, att vissa ord ska vara så fula och hatade. Tycker folk så illa om sina könsorgan att de inte vill bli påminna om dem? Ny Våg är radioprogrammet som har satt fart på radionämndsanmälningarna, samtidigt som det har givit Riksradion hundratusentals nya ungdomslyssnare. Programmet vill spegla ungdoms... Folk skrev att vi förstörde deras barns, deras uppfostran och sådär. Det var rätt fascinerande. Det var så här dåtida nätmobbing fast via brev. Det var jobbigt att läsa dem. Jag fick brev från grannar till mina föräldrar och sånt där. Att jag borde liksom, ja, flytta från landet och byta efternamn och att jag var ett monster. Jag tycker det är så småsint av de som håller på. Men det är liksom vad de tycker och de är gamla och de vet ingenting om våran värld, de som sitter och bestämmer det. De vet ingenting om alla människor som lyssnar på oss. Så hör upp nu, ni som tycker att vi är förtappade småflickor som inte har något att säga. Stäng av radion en kvart och sjung en stump istället. Att göra saker själv är ändå alltid det roligaste. Och det här gör vi. Och första låten är speciellt tillägnad till ett superfans i Fagersta. Vi snackar om en gitarrförstärkare, men hon vill ha den så stark för att hon ska ha ett speciellt sound i den, va? Lira lite för att höra på bara gitarren.
registret hon ville ha. Ja, men brummet beror inte så mycket på förstärkaren som på gitarren. Alltså, för oss var det nästan ett ställningstagande att inte vara gulliga. Att inte vara söta och skriva om kärlek, mysigt allting är. Under alla de åren när man var barn och lyssnade på musik, som jag gjorde jättemycket, då fanns ju bara killar. Det var väldigt svårt att identifiera sig. Det var väldigt ovanligt att man hittade någon förebild. Och så plötsligt, för mig var det Patti Smith. Ja. Första skivan Horses var det som någon slog in en klinga i huvudet på mig. I'm outside of society. I'm an artist. Rock and roll is my art. I don't give a shit. I don't give a shit. Det så ville vi bara genom att finnas till förändra. Bara genom att vi var faktiskt fyra tjejer. Vi inspirerade ganska många unga tjejer att börja spela. Eller överhuvudtaget tänka sig själva i något annat än rollen och stå och titta på snubbarna när de lirar. Och det var ju också lite kontroversiellt att prata om sin rätt till sin kropp och sin rätt att vara stark. Och det var väldigt ovanligt att vi var det som var ett band. Så vi visste att vi bara genom att gå upp på scen och göra det med en annan attityd, att bara det var att förändra. Det är roligt att det har gått bra, men det är också till följd av att vi har jobbat så hårt som vi har gjort. Det har inte att göra med bara att ni är en tjejgrupp då? Nej. Oh, nej. Ni är bra. Ja, vi är väldigt ambitiösa och bra. Det är därför. Vi punkbrudar, vi var ju ascoola på vårt eget sätt, men vi hittade ju liksom en egen, en annan, en ny kvinnlighet på det. Vi stubbade oss liksom, vi hade de mest sminkningarna. Den estetiken som vi valde var ju inte plötsligt alls för att behaga männen. Liksom. Vi blev ju anklagade för att vara fula och folk gick på oss och tyckte att fan vad ni ser ut. Det var killar som ville slå oss för att vi spelade. Vi var jagade eller utbuade av killar och de försökte liksom sabotera våra spelningar. Helt oprovocerat, en medelålders, yngre medelålders svensk man går upp till mig och ger mig en rak höger så att läppen spricker. Jag fortfarande inte är kvar där. Vi talar om en tjej på 15-16 år. Bara rakt upp, bara, puff! För oss var det så självklart att vi var ett band. Inte att vi var tjejer, utan vi var ett band. Och att vi gjorde det vi ville. Men återigen så var det andra som definierade oss som ett tjejband. Och det var också så här, va? Jaha, är vi ett tjejband? Vi är ett band. Ja, men vi var modiga. Punken förändrade mitt liv och det blev blodet i mitt blodomlopp. Som en religion. Vi tutade i Pimme massa pilsner och fick honom att flämta på vår första singel. Så vi är Tåström som säger ett flämt. Ja, det var Pimme och vilket skämt. Jag flämta och det var så mycket. Det gick inte för mig, så stod Pimme och flämta bredvid. Måste vara backstage efter en spelning. Och en t-shirt som ser ganska skitig ut som det står Pink Champagne på. Och så står det ute på axeln Vågar du älska. Som var en av våra låtar.
Och den t-shirten hade Gurkan gjort. Hon hade gjort den t-shirten. Hon antingen var hon på våra spelningar eller också gick hon på Ebba Grön. Ebba Grön spelningar. Hon var ju... Och då så satt hon på Pimme den där t-shirten innan spelningen. Mm. Jag tror till och med att hon var noga med att ta tillbaka den efteråt. För att det var hennes. Jag hade haft det jättetufft. Hon bodde hos oss, hos Karin. Hon älskade oss, det var vår lilla syster där. Det var mega jämnt. Och vi var alldeles för unga för att förstå riktigt hur pass vi borde tagit hand om henne, tror jag. Du sitter här i gallerian med Malmskillnadsgatan bakom dig. Och här går tjejer, många som du känner. Många går på heroin, har du berättat. Andra går på amfetamin, uppåt tjack eller neråt tjack. Vad tänker du om det? Jag tycker det är hemskt. Alltså... Jag vet inte. Jag tycker det är så jävligt jobbigt att hamna där. Jag tror inte själv, inte... Jag skulle aldrig själv kunna göra det, tror jag. Man vet ju aldrig, kan jag inte säga det. Man har ju bara år framför sig. Man har liksom, att det finns saker som man kan hamna också. Hamna. Jag hoppas att jag inte gör. Before you slip into unconsciousness, I'd like to have another kiss and another flashing chance of bliss, another kiss, another kiss. Förra helgen var jag ute på Underground och lyssnade på Tant Strul och Stålfågel. Jag orkade dock bara lida mig igenom Stålfågel. Underground är det tråkigaste stället på denna jord. Man går enbart dit för att träffa folk. Och fastän stället är ganska välbesökt en lyckad kväll, så har det också en underlig tendens att ta musten ur den. Man vill bara åka hem hela tiden. Jag gick ju bara ut för att jag trodde mig få se Anders Karlsmark, det vill säga han. Ja, den är jättefin, ja. En julburk som jag fick i julklapp utav Marre. Hon var ju väldigt så här komplicerad egentligen. Ganska destruktivt. Nej, men den här instängda, att det är hon det där antar. Mara, vi var vänner. Hon var jättemycket där ute. Vi hade ju faktiskt ett band tillsammans. Vi gjorde en spelning. Dock träffade jag bland annat farbror Joakim Tåström. Och vet du att Ebba Grön ligger sjua på svensktoppen med mental istid. Vart är världen på väg? Ebba Grön, de var såna jävla popstars. Så liksom, det blev liksom tyst när de kom in i rum. Ibland hade man väl kanske någon jävla svans av något slag. Liksom.
både folk och journalister. Och det där blev väl, upplevde vi lite olika inom bandet, så att säga. Nej, men Thåström och jag kanske hängde liksom i stan, alla möjliga människor. Och Fjodor kanske inte tyckte det var lika roligt att hänga runt med glassiga människor i innerstan. Några år i det tidiga 80-talet blev Bernsröda rummet i Stockholm ett epicentrum för drömmar, förhoppningar, politik, musik och kärlek. Vad var inte Röda rummet? Det var väl allt. Det var ju en ungdomsgård mitt inne i stan. Alla var där. Alla var där. Hav. Det var ett hav. Mm. Och det var jätte... Ja, men man kunde ju alltid gå dit med eller utan sällskap och hitta hur många som helst som man kände. Väldigt starkt minne av just vi, liksom, tantstrultjejerna och så pinktjejerna och massa andra runt omkring, liksom folk. Att vi var, och många killar var liksom jävligt... Jag vet att det var många som var rädda för oss, liksom. Och för mig kanske i synnerhet. Ja, Röda rummet. Alltså jag måste ju erkänna att minnena är ju rätt dimmiga av förklarliga skäl. Det var ett ganska hejdlöst festande de där åren. Det var ju också då som mitt missbruk verkligen drog på. Jag var ganska duktig på det där. Att jag drack för mycket, det gjorde ju nästan alla. Men jag hade ju liksom tidigt börjat balansera upp kemikalierna. Fast jag kan också känna att när jag, även fast du pratade om det, så i Pink Champagne så var det ju inte så. Det var ju tvärtom nästan. Vi höll dig ju borta från det där. Ja, det är ju inte på något sätt själva bandet som har med den historien att göra. Nej. Tvärtom skulle jag tro att det har med kreativiteten var liksom en kraft som gjorde att jag kunde hålla på längre. Eller gå sönder saktare eller något. Jag hade liksom min väg i mig redan och hade börjat den. Så att den hade inte med det att göra. Men det var också en subkultur där vi festade enormt mycket och det fanns mycket andra intressanta substanser. Ja. Och det är ju inte inget att sticka under stol med. Det var ju många som försvann i det. Carina. Hon kom ju in jättetidigt. Alltså hon var ju bara 13 eller 14. Och hon hängde ju med oss liksom när vi åkte iväg på gig och sådär. Och ja, hon var med jämt. Men det var inte så nyttigt för henne att hänga med oss. Men jag tror att hon hade, eller jag vet ju att hon hade en jättekrånglig liksom situation. Hon kom från en jättekrånglig situation i Uddinge. Hon var ju bara, alltså hon var ju gatubarn liksom. Så att det kanske var på gott och ont som hon började hänga i Rågsved och med oss och sådär liksom. Nej, hon var ju bara en jättefin tjej. Fantastisk. Vi var ju så unga själva så vi kunde inte ta hand om folk. Vi såg inte på det sättet. Vad sa du för någonting? Ställer du inte upp för mig? Nej. Varför inte det? Nej. Jag sitter och väntar på dig där nere. Ja, men jag kommer. Jo, du kommer om jag tillräckligt. Nej. Men nu är det taskigt, va? Ja, det är taskigt. Jag vill inte ha mig, jag vill inte lika mig. Nej, hon började ju liksom skjuta smack och så gick hon på gatan efter ett tag liksom, och, ja, med allt, hela programmet. Jag tror Blutte berättade när han körde taxi då hon gick ju på gatan helt enkelt. Det är hårt. Nej, det är en mörk period i mitt liv när jag körde taxi och såg massvis med gamla kamrater, kvinnliga kamrater som... Då var det ju Sibyllegata och Jungfrugatan, den fyrkanten där uppe på Östermalm.
Och man stannade bilen och sa, men vad fan, ska jag inte köra hem den? Nej, det går inte. Jag måste vara ute och dra in pengar. Jävla lilla Carina, alltså. Det får jag ågra när jag tänker på det. Alltså. Du blir inte så gammal där, om du går på smack. Det är liksom en hård kombination. Jag vet inte när hon dog. Fantastiskt vackert leende. Men hon liksom bara... Hon tynade bort, rullade ut för. Jag tänker på henne ganska ofta faktiskt. Fjodor hade man väl kanske på känn på att han inte tyckte att det här popstjärnelivet var så kul, helt enkelt. Men när han hade ju suttit på fängelse några månader då och sådär, och det är en väldigt stor skillnad mot att komma ut och liksom, ja, hålla på och prata med press och skivor och allt möjligt. Både jag och Göran och Peberg blev jävligt ledsna. Jag var med då när Fjodor kom upp i replokalen. Då skulle du precis repa. Då kommer Fjodor upp och säger, nej, jag har lagt av. Och ingen fattar någonting. Peberg började gråta. Det var bara så jävla tungt. Och jag menar, Fjodor var ju, det var ju, han är ju stenhård. Nej, jag ska inte lira mer. Fan, varför inte då? Nej, det är ingen kul. Jag orkar inte vara någon jävla popstjärna. Brasilien har idag skrivit ner sin valuta med 30%. Det är den andra stora devalveringen i Brasilien sedan 1979. Och innan vi berättar hur vädret imorgon blir ska vi berätta att ett av Sveriges populäraste rockband, Ebba Grön från Storstockholm, har beslutat att upplösa sig. Bandets medlemmar Gurra, Fjodor, Tåström och Stray säger att man i största enighet beslutat lägga av efter 5 års spelande. Alla Ebba Gröns planerade produktioner och spelningar inställs med omedelbar verkan, meddelar Ebba Grön själv i ett telex till Ekot. Ja, vädret i Sverige imorgon blir soligt i hela landet med undantag för några...